Hej, jag heter Ann-Sofie Nyström, är skolforskare verksam vid Uppsala universitet. Som ni känner till så finns det könsmönster när det gäller utbildningsresultat. Och ett vanligt sätt att förklara killars lägre prestationer, det har varit antipluggkultur. Det vill säga att det uppfattas inte vara coolt att plugga som kille och att det är svårt att bli betraktad som en riktig kille om man pluggar. I min avhandling Att synas och lära utan att synas lära så har jag studerat killars identiteter och statusrelationer i gymnasieskolan. Dels i en naturvetenskaplig klass och dels i en fordonsklass. Min slutsats är att antipluggkultur inte hjälper till att förklara de här mönstren vi ser och att det snarare kan bli ett hinder i jämställdhetsarbetet. Låt mig förklara varför. Det finns två skäl. Dels så skapar det här en stereotyp bild av killar i skolan. Och dels är begreppet alldeles för trubbigt. Det finns väldigt många olika skäl till varför man inte pluggar eller vill bli uppfattad som en pluggis. Låt mig börja med stereotypen. Inom forskningen så vet vi att det inte finns någon enhetlig kultur. Det finns väldigt många olika ideal, olika sätt att få status bland killar. Och att räknas som en riktig kille. Så om man använder det här med antipluggkultur så riskerar vi att börja undervärdera killars skolintresse, motivation i skolarbetet. Och det här kan i sin tur få negativa effekter, vad som brukar kallas Rosenthal-effekten. Det här är också någonting som jag ser i min studie. Ta exemplet med att räcka upp handen i klassrummet. När det är killar som inte gör det, som inte är aktiva, så förklarar vi det gärna med att de är lite okoncentrerade, inte riktigt ids. Medan tjejer som gör samma sak eller inte gör samma sak, att de är ängsliga, blyga, rädda för att misslyckas. Men egentligen så kan ju både tjejer och killar vara rädda för att uppfattas som dumma i klassrummet eller smöra för mycket. Och då är det ingen bra idé att könsanpassa undervisningen, utan snarare vara lyhörd för vilka föreställningar som finns om tjejer och killar i just det här sammanhanget. För antipluggkultur, det riskerar att bli ett raster genom vilket vi både som lärare, föräldrar och barn och unga betraktar elevers handlingar. Så långt könsstereotypa bilder. Antipluggkultur är också ett alldeles för grovt begrepp för att förklara varför killar lyckas sämre än flickor i skolan. Det finns många skäl att inte plugga. Och det här med antipluggkultur, det används ibland för att beskriva sammanhang där eleverna struntar i skolan, sätter sig upp mot lärare. Vad som ibland kallas motkultur. Mats Trondman, han brukar beskriva det här som en negativ spiral där elever som inte känner sig hemma i skolan, som känner sig missförstådda eller sällan förstår, reagerar genom att distansera sig från skolan. Men motkultur handlar snarare om klass än om kön. För antipluggkultur, det används också i sammanhang där killar kanske visserligen pluggar något mindre men är väldigt högpresterande. Men de använder pluggis som skällsord. Ta exemplet med de två klasser som jag följde. På många sätt skilde sig idealen. Men vad som var gemensamt var att killar som struntade i skolan hade väldigt låga betyg och resultat. Betraktades vara omogna, fick väldigt låg status. Högst respekt, det fick de som presterade väldigt väl men utan att anstränga sig. Och kanske är snarare det här idealet bland killar, för killar. Det som vissa forskare kallar för hegemonisk maskulinitet. Ett ideal som många vill leva upp till, men väldigt få kan leva upp till. Men å andra sidan, är inte det här ett ideal inom universitetet också? Visst vill man hellre uppfattas vara begåvad än att måste slita för samma resultat. Jag funderade också mycket på varför pluggis användes mest som skällsord i naturklassen och inte nästan alls i fordonsklassen,
mest bland de killar som allihop satsade på MVG. Där associerades pluggis med bristande intelligens, med ängslighet, med att en övertro på betyg och att inte vara roligt, ha roligt bland kompisar. Och det är någonstans här som jag tänker mig att vi kan hitta förklaringen. Det var nämligen också så att vara allmänbildad, läsa forskning och dagstidningar på fritiden inte alls förknippades med pluggisar. Och att smöra till sig, strategiskt smöra till sig höga betyg, det förknippades med att man var skicklig att styra samspelet med läraren. Att man hade hög social kompetens och det var värderat. Men det fanns bland natureleverna en risk för att uppfattas som överambitiös. Så ville man bli uppfattad som smart bland killarna, då var man tvungen att distansera sig från att plugga för mycket, att bli en pluggis. Den nyzeeländska skolforskaren John Hattie, han understryker i sin omfattande studie av framgångsfaktorer i skolan att ett skolklimat som präglas av rädslan för att misslyckas påverkar lärandeprocessen väldigt negativt. Men att den här rädslan sällan handlar om rädslan att misslyckas inför lärare utan inför jämnåriga, inför andra elever. Och så var det också i min studie. Killarna, de frågade ut varandra inför läxförhör, inför prov, hur mycket de hade läst eller egentligen då inte förberett sig inför de här tillfällena. Så för att förstå och förklara könsmönster i skolan så måste vi egentligen gå tillbaka till vad som präglar skolan specifikt som situation. Och också vad genus betyder i de här sammanhangen. Skolan, den ger kunskap och nycklar till vuxenlivet, till arbetslivet. Det är en social arena som den erbjuder. Men man kan också säga att skolan präglas av en prestationskultur där eleven hela tiden bedöms, värderas och jämförs när det gäller prestationer. Man misslyckas eller har framgång i skolan inför andra, både vuxna och jämnåriga. Och det här påverkar både självbild och självkänsla. Man kan säga att det finns tre typstrategier för att skydda sin självkänsla i en sån här miljö. Och vad betyder genus för det? Ja, en första strategi, det skulle vara att förbereda sig mycket för att kunna lyckas och undvika att misslyckas. Och det här verkar vara vanligare bland tjejer. Vi förknippar också tjejer med att de är flitiga och att deras skolframgång beror på den här pluggandet. Den kvinnodominerade arbetsmarknaden ställer också mycket högre krav på formell utbildning. En andra strategi, det är att, kanske lite motsägelsefullt, att helt enkelt ge upp på förhand. Att knyta sin självkänsla till någonting annat. Det finns inga starka könsmönster här, men arbetarklasskillar och killar med utländsk bakgrund är något överrepresenterade. Så det handlar mer om klass. En tredje strategi, det är att visserligen plugga, men att inte visa det. Och på det viset så blir det mindre laddat att misslyckas, men man får en boost om man lyckas utan att anstränga sig. Och den här sista strategin, den verkar vara vanligare bland killar. Det är mer normalt för killar att inte anstränga sig. Det verkar vara mer accepterat. För tjejer är det tvärtom. Kan uppfattas som väldigt avvikande att inte plugga. Och skillnaden är också att den här genimyten eller tanken att man kan vara extremt högpresterande utan att förbereda sig verkar vara närmare associerad med killar och män. Klass, kön och etnicitet har betydelse för prestationer och statusskillnaden i skolor, men klass är överordnat. Och sammantaget så kan man säga att antipluggkultur inte är någon bra förklaringsmodell om man vill jobba med förändringsarbete, med jämställdhetsarbete. Det skapar en stereotyp bild
av att alla killar skulle vara ointresserade i skolan. Och så är det inte, och det är också någonting som kan drabba enskilda killar hårt, och särskilt i vissa sammanhang. Det är ett också alldeles för trubbigt begrepp om vi vill förstå vad som ligger bakom de här processerna. Skillnaderna är också väldigt stora mellan kommuner, mellan skolor och mellan skolklasser. Så titta på det lokala sammanhanget. Om ni uppfattar att det präglas av en motkultur, ta i så fall reda på mer om elevernas strömmar, deras tankar om framtiden. Men syna också eventuella fördomar om till exempel yrkeselever, om arbetarklasskillar, invandrarkillar. Om det istället handlar om elever som har goda resurser med sig hemifrån, så kan det vara värt att undersöka vad de har för föreställningar om begåvning, om prestationer, om lärande och hur rädda de är för att misslyckas. Och framförallt, det som är viktigt, var uppmärksam på föreställningar som finns om tjejer och om killar i skolan, både bland vuxna och bland barn och unga.